Hej, välkomna till Rostens Garage. Ja, bilsäsongen börjar ju sakta men säkert lida mot sitt slut här, och en av de sista träffarna vi brukar åka på, det är ju Augustimuller som ligger i våran kommun. Det är alltså 2 kilometer ifrån där vi bor eller något liknande, 2, 3, 4 kilometer bara. Och ja, vi brukar ju åka dit med rätt många fordon, i och med att vi har rätt många fordon. Så vi ska väl dit med 3 bilar och 3 motorcyklar är det tänkt. Och liksom göra lite reklam för kanalen och visa upp lite vad vi sysslar med här i kommun då. Det är ju en del som följer mig här i kommun då. Och sen är det en del utomstående liksom som kommer ifrån ja, grannkommunerna runt omkring här, lite grejer. Och tänkt hälsa på. Och kommer och säger hej då liksom grejer. Så att vi har ju den här stackaren som inte har fått så mycket pyssel i år då. Utan han har ju bara fått kört och kört, eller rullat då. Så att det är dags att ta tag i den nu då. De andra, en del får ju, de är i hyfsat skick då liksom grejer. De har ju tvättats betydligt mer än vad den här har tvättats då. Så att vi ska fixa till den här. Ni får hänga med på filmen och så får ni titta på. Det blir väl, vi får väl se vad det blir på filmen helt enkelt då. Men vi kör väl på då. Ja, första steget nu blir ju att ta tag i de här strålkastarna då. Som är lite trötta och tråkiga då. Och jag ska prova det här medlet då. Det kommer an på att jag har det. Ja, jag har kört det förut. Det är ju från en firma som säljer korv då. Själv jobbar ju på Motornet då, så det här ska jag inte göra reklam för. Men jag har ju ingen sponsor eller någonting sådär. Och, så att jag testar det där, för det har jag hemma då. Förra gången jag körde så var jag inte riktigt nöjd med det. Men det är det jag har hemma och vi får ju använda det som finns. Så, jag sätter igång och polerar, får vi se vad som händer. Motorutrymmet ser ju hyfsat ut, men vi ska gå på med lite däcklans och lite sånt där då, så höjer vi upp ett snäpp till då. Och nästa steg är ju att snygga till fälgarna nu då. Och lite medel och sen en pensel då. Och de är ju inte jättesmutsiga då, för jag har tvättat dem 2 gånger förut när de har suttit på bilen igår då. Ja då. Så att det är egentligen bara det sista nu då att ta dem. Men alla 4 fälgarna ska bort och sen så ska kupolmuttrarna som är kromade poleras då. Och sen ska det sättas tillbaka då. Det är ju, ja, om ni tittar insidan så ser ni ju att det är lite smuts då, men det mesta kommer nog lossa nu den här gången då. Ja, vi fortsätter att polera och putsa här liksom då, så att han blir, så att det går att visa upp den då helt enkelt. Ja, så här blev han nu då. Vi har putsat upp den lite då. Vi har redan fått in lite smuts här då, men det mesta ser väl okej då. Vi ska ta och titta lite på motorutrymmet också. Ja, hur blev det nu med strålkastarna? Ja, vi har ju varit ute och kört med bilen, men jag tror inte det kommer så mycket skit. Ja, det vart ju bättre, men det vart ju inte perfekt då liksom, utan det saknas ju fortfarande lite då. Ja. Vi tog en tur igår kväll då, så att jag har ju fått lite flugskit som man måste ta rätt på då. Men ja, hyfsat blev det väl i alla fall. Vi tittar på den andra också.
Eller ja, betydligt bättre än förut då. Så där blev motorutrymmet då efter lite däckglans då, men den som har följt kameran har ju sett när jag använt det förut då. Det blir rätt så okej då. Ja. Ja, då har ni fått följt med mig lite och titta lite på hur det ser ut inför en bilutställning då. Jag vill ju gärna komma dit och det ser hyfsat ut i alla fall då, liksom. Sen, jag kommer ju aldrig vinna någon pris, jag har inte den nivån på bilar och det är för mycket pengar för att komma upp på den nivån då, liksom. Utan för mig handlar det mer om att ja, putsa upp det så det ser så bra ut det kan se ut då. På själva utställningen sen så spelar jag inte in så mycket filmer och det kommer mest an på att min hjärna är så rörig då, så att och sen kommer det fram folk och ska prata och sen behöver jag sätta mig och vila en stund och då kommer det fram folk och pratar medan jag vilar och då blir det dålig vila och sen får jag ta lite vila, så att det brukar mest handla om att överleva då. Men jag tycker det är jättekul att åka på utställningar, jag tycker det är jättekul med all folk som kommer fram och liksom grejer, men tyvärr rör det till sig lite i huvudet då. Det som händer då är att jag inte orkar spela in någonting, eller jag tänker inte på att spela in någonting, utan det kommer jag på varje kväll efter utställningen eller dagen efter då. Ja. Men jag har några korta filmsekvenser och ja, några bilder och lite grejer, så att jag flikar in dem nu här innan filmen tar helt slut då.